Hejsan, välkomna till Varamåbaden. Inför 2021 så har vi gjort en hel del för att vi ska skapa trivsel och trygghet här nere i Varamån. Vi har anställt 7 stycken nya värdar plus en arbetsledare som kommer att ta hand om alla gäster här nere. Det är en blandad skara av människor som ska vara här och arbeta i sommar. Det kommer vara allt från att hålla området snyggt och rent och prydligt till att möta upp alla gäster. Vi räknar med att det kommer ganska mycket människor även i år till Varamån. Parkeringar har vi tillskapat 1100 nya. Vi har också satt ett parkeringsförbud på samtliga gator som är direkt närhet till sandstranden för att skapa möjligheter för räddningstjänsten att ta sig fram. Vi hoppas att alla hjälps åt att hålla ordning. Med det så kommer vi få ett fantastiskt badår i Varamån. Varmt välkomna!